Hinner bli klar. Så jag får tacka för besöket. Då vet ni att det kommer julklappar. Men det är väldigt hemligt vad det är för någonting. In i det längsta. Ni kan ju sätta ut lite pepparkakor eller gröt till tomten. Det brukar han bli glad. Sätt gärna en smörklick i gröten. Han är som lite gammeldags av så vill ha smör i gröten. Ja, hörni, då får jag tacka för besöket och så ska jag... Ja, det...